Ja, då är det dags att släppa in tjejerna, den yngsta åldersklassen för flickor, och det är flickor 12, och det är en hel svensk final från två gäng från huvudstaden i Stockholm. Två klubbar som alltid har bra tjejverksamhet. Bo FF från Nacka och Saltsjöbo, öster om Stockholm. Har varit i finalen många gånger i Gotia Cup och vunnit tidigare. Och så AIK, som vi har lärt känna Bosse genom åren, har många duktiga flicklag. Så är det. Och vi har säkert möjlighet att hitta någon favorit i de här gängen också. Det brukar ju vara så bland de här yngre grupperna att det är någon eller några som utmärker sig lite extra. Så att, ja, vi ser fram emot finalen, absolut. De där kämpar de om. Pokalen. Alldeles speciella vackra Gotia Cup-finalen i AIK i vita ställ mot OFF-tjejerna då i vinrött, som vandrar in ledd av domarteamet med Simon Boutros från Husqvarna i spetsen. Ja, en stor dag för de här unga tjejerna naturligtvis, att få marschera in på det här sättet på Gotia Arena och få känna av just det här, hur det är att ta sig till final och få uppleva det här. Det är ju inte alla förunnat som sparkar på en fotboll eller kastar en handboll, utan det är att nå finalen efter att ha kämpat hela veckan här. Det är naturligtvis alldeles speciellt och blir ett minne för livet oavsett om man vinner eller förlorar. De här två känner varandra väl förstås. De möter varandra i Sankt Erikscupen, som är den stora ungdomsturneringen, inte bara i Stockholm utan numera också i Göteborg och Malmö. De har mött varandra i en cup som Bo arrangerade i våras här för att finansiera sitt deltagande i Gotia Cup. Tre av de fyra semifinallagen här i Flickor 12 var med i den där cupen. Så att, det är stark ungdomsfotboll i Stockholm för Flickor 12. Och nu blir det en nationalsång och den känner ni väl igen. Gamla du fria för både Bo och för AIK. Så vi ställs mot varandra i den här finalen då. Ska vi ta och kika på hur de formerar upp sig då. Laguppställningar i dagens andra final i sjumannafinalen. Och nu tittar vi på Robert Ademans AIK här med Bozotti i mål, Ljung och Nilsson, Lindell, Schönning, Tedenström på topp och Redenstrand ute till vänster där. Robert Arman alltså, som är coach för AIK tillsammans med Pontus Nilsson. En klassisk sjumannuppställning, 2-3-1. Bo, Marcus Saving heter tränaren för Bo och han ställer upp då med målvakten som har nummer 7. Det är ett ovanligt målvaktsnummer, Ida Karlsson där. Och sen är det Åkerlund och Lundqvist som är backar. Saving, det är väl dottern det misstänker. Felicia, kaptenen med nummer 10. Truvelsson, Wahlman och Passard som spelar på topp i Bodo med en 2-1-3-uppställning som man nästan säger. Det ser väldigt offensivt ut från Bo-tjejerna där om man tittar på den taktiska formationen. Ja, de gjorde 20-0 i åttondelsfinalen såg jag här. Så att, alla 11 gjorde mål har han skrivit. Ja, tränar. 20-0 i åttondelsfinalen och alla 11 tjejerna i truppen målskyttar alltså. Då är man ett offensivt lag. Det kan man vara lugn för, definitivt. Simon Boutros från Husqvarna dömer. Han har med sig Anna Lövgren från Östersund och Abil Mario från Västra Frölunda som assisterande domare. Och fjärde domaren heter Jack Josef och är från Södertälje. 2-25 gäller också här. Det här är den yngsta åldersklassen för tjejerna då. Tjejerna som är födda 2001. Det är faktiskt så att kaptenen i AIK, Felicia Saving, är född 2002. Det är också Hanna Lundqvist i AIK. Några tjejer som medverkar här som är lite yngre. Ja, de här åren som vi har varit här, Henrik, det är ju femte året i rad som vi är här nu, så tycker jag den stora utvecklingsbiten under de här fem åren, det har varit just på flicksidan. Där har det skett en enorm utveckling, så att det är med spänning vi tittar på den här finalen nu och tittar på hur
bollbehandlingen har utvecklats och hur spelförståelsen har utvecklats på de här tjejerna i jämförelse med det vi har sett tidigare. Nikita Nilsson heter kaptenen för AIK, som ni skämtade där, med nummer 13. Och så stod hon där tillsammans med Felicia Saving som bär kaptensbinden för Bo FF i vinrött och svart, som har avsparken. 2:25 minuter gäller. Stockholms final. En pokal har hamnat till Lettland, det gjorde den i pojkar 11-finalen. Supernova från Riga besegrade Hammarby med 6-4. Nästa pokal kommer att hamna i Sverige. Hamnar den i Solna eller hamnar den i Saltsjöbo? Det kan man kalla för intensiv start i en match. Här sätter AIK in hög press. Åkerlund som tappade bollen när högerbacken eller vänsterbacken i Bohm, och hon går den där ut till matchens första hörna. Fredrika Åkerlund. Tindra Könning som tar hand om hörnan för AIK. Könning igen. Och hänger ni inte riktigt med på laguppställningen så får ni dem en gång i nederkant av bild. Här är startformationen av AIK då med 2-3-1 uppställning. Har fått lite god hjälp här med lite egenskaper på spelarna också ifrån tränarna som har skrivit lite på vad de är duktiga på där, så du tränare får du kika lite extra på. Tränare, det gör jag. De kan man inte lita på. Inte? Ja, du har ju ägnat hela ditt yrkesverksamma liv till att träna fotbollslag, så att vi får se. Nej, men det hjälper oss naturligtvis, för vi har inte haft möjligheter att titta på de här åldersgrupperna speciellt mycket under veckan, så att det är klart att de små noteringar som tränarna har gett oss kring respektive spelare hjälper oss lite att snabbt få en uppfattning om vad de har sina styrkor. Körning för AIK. Hittar fötterna på Tedenström. Körning med hörnan. Lägger bakåt till Wilma Ljung med skottet en bra bit över. Ida Karlsson med 7 på sin tröja, alltså ett tämligen ovanligt målvaktsnummer. Jag kommer ihåg Filiol, den argentinske landslagsmålvakten, 78, han hade 5 på tröjan. Men det berodde på att Argentina hade lagt upp laguppställningen i bokstavsordning, så Ardiles, den fina gamla mittfältsgeneralen, hade nummer 1. Den minns vi. Åkerlund med passningen. Tjejlagen tränar 3 pass i veckan, båda 2. Och AIK har enligt informationen från lagdelen vunnit i stort sett allt som de har ställt upp i. Medan Bo då har vunnit Aroskuppen, en stor turnering som kan spelas i juni månad i Västerås. Och dessutom vinnare i gruppspel i Sankt Erikskuppen. De spelar inte slutspel i turneringen på hemmaplan ännu, utan det kommer först när de kliver upp till 9-mannaspelet och 11-mannaspelet. Körning. Saving. AIK-kaptenen Kita Nilsson. Saving där och sätter press. Här är Nilsson. Bryter Nilsson. Tänkte inte Körning, det är Passard. Saving. Åkerlund. Tillsammans med Ida Karlsson. Ellen Truedsson. Det ser ut som att AIK är lite resligare, har lite mer genomgående fysik i storleken än vad Bo-tjejerna har. Där kommer AIK fram i ett bra läge, men skottet smiter en bit utanför.
namn, Sofia Redanstrand med nummer 16 på tröjan. Spelet körning. Så riktigt tåg i den här passningen. 2:25 minuter gäller. Även här förstås. Det är ju matchtiden i A-slutspelet. I de yngre åldersklasserna. Börjar i gruppspelet så är det bara 2:20 minuter. Så då gäller det att göra snabba mål i matcherna. Sjumannen, där kan du rinna iväg. Vi fick se 10 mål i killfinalen tidigare. Pojkar i 11. En liten bit över ifrån AIKs Ida Tedenström. Tjejerna, de stänger igen och det är inte lätt för Bo att hitta vägar upp. Kanske här då någon lyckas vända bort Truetsson. Nej, men vi gillar att båda lagen vill försöka och liksom spela upp bollen bakifrån sin målvakt. Det är annars ganska enkelt i de här åldersgrupperna att målvakten skickar iväg bollen på lite vinst och förlust och där lite lycka tillpassning. Men här försöker båda lagen verkligen att spela upp bollen och det är trivsamt att titta på. Nilsson. Och den här tjejen Ljung har, tycker jag, har visat inledningen här bra uppfattning både när det gäller passningsspel och verkar vara väldigt bekväm med bollen och tycker om man har den. Ja, bra passning. Fin passning in. Men skottet får inte speciellt mycket fart och så. Säkert hon förbyter där. Vet inte om hon var minst nu med avslutet, Ida Tedenström. Nej, men hon har verkligen jagat in inledningen på den här matchen. Inte minst i försvarsspelet. Lite trött kanske. Tedenström med passningen. Saving. Nilsson. Elegant. Nej, de har ju ett starkt block där, AIK i Nilsson Ljung längst bak. Som två stabila tjejer, men som är också väldigt bekväma med bollen och kan hjälpa till att sätta igång anfallsspelet. Men det blir inte lätt för Bo-tjejerna att ta sig igenom det där blocket, vill jag påstå. Åtta minuter in i den yngsta tjejfinalen. En mållöst mellan AIK i vitt mot Bo från Saltsjöbo i Nacka. Östra delen av Stockholm. Tedenström fick sin vilja igenom. Någon tecknade som sa förbyte. Så att ut då nummer 15. Tilde Sandström klev in istället på den centrala forwardspositionen. Husbom. Körning är stark med bollen till Nilsson. Till Redanström. Kastar till Bo. Så det lite misstänkt ut, men domarteamet släppte det inkastet. Ja,
man får inte vara allt för petig i de där inkastdetaljerna, men det är klart att rätt ska vara rätt. Men jag vet att i de allra yngsta åldersklasserna får man alltid göra om på femman, och det är ju rätt. Det är Bo som kan bygga en bra chans, men Nilsson står i vägen. Ja, då finns det ju ett värde i det, så att säga, att det är utbildningssynpunkt. Samling. Ja, snyggt. Vänder upp fint med bollen, så hittar man ut på högerkanten. Här kommer skärmat bort på stolpen, men då fanns det ingen Bo-tjej på plats där. Nej, men det är Saving som ska liksom stå för fiolerna där inne centralt, va. Hon har ju en ganska tuff uppgift eftersom hon har ganska kraftfull motståndare mot sig där, men hon har visat på att hon har bra speluppfattning och också har visat oss några tekniska nummer. Åke Lund. Kamp med den nyligen insatte Tilde Sandström. Åke Lund. Edenstrand, Schöning. Den ut till Edenstrand från vänsterkanten med ett kraftfullt skott, men inte på mål. De gör det bra i KN, och högerförsvararna Vilma Ljung är en spelare som jag verkligen gillar. Jag tycker hon uppträder väldigt, väldigt moget och med bra teknik och har liksom en sån här strategisk idé med sina passningar. Och titta på hennes teknik och mottag och blick och sånt där. Hon är verkligen har ett brett register helt enkelt som spelare. Och 14 till höger i AIK försvaret tillsammans med kaptenen Nikita Nilsson då, som spelar vänsterback. Bra jobbat, jättebra. Tjernström. Saving. Börjar Bo flytta upp lite mer. Det är väldigt stabila och svårpasserade i AIK försvaret. Kommer en fin passning. Ja, det är Vilma Ljung. Alltså, hon gör någonting vettigt av varje situation och visar hon också i närkampsspelet och god teknik. Som där. Dubbelbrytning av Hanna Lundqvist, kan starta en kontring för Bo. Arman Mosa med nummer 10. Tiffany Arman Mosa som kommit in för AIK. Minna Bosotti heter målvakten i AIK. Ström, som är tillbaka på planen igen efter en liten vilopaus. Jag säger det, det är varmt idag och det känns när man spelar på konstgräs. Det blir tryckande och man måste fylla på ordentligt med vätska för att orka de här finalmatcherna. Vi befinner oss ju mitt på heden i hjärtat av Göteborg, och det som är nyheten för Gothia Cup 2013, det är ju att finalerna spelas här på den specialbyggda Gothia Arena med enligt arrangörerna kapacitet för 14 000 åskådare. Riktigt så många har inte tittat in ännu, men det kommer att fyllas på. Det var en hel del åskådare här redan på den första finalen och det kommer att bli ganska mycket folk. Nilsson. Bra spelat. Saving. Arman Mosa. Snabb, liten fint, skaffar sig skottläget, så täcker hon den med benen. Ida Karlsson. En bra räddning när hon kommer ner. Arman Mosa river åt sig bollen igen och Karlsson är där och får grepp om den. Ja, det är AIK som för matchen och som har skaffat sig ett litet övertag. Och det är de också som skapar liksom de få chanser som liksom är noterbara. Så att fördel AIK. Saving som bryter. Ljung. Ja, gör något vettigt hela tiden med bollen. Elegant. Roligt att säga. Ja, elegant är ett bra ord. Passningen är fin också från Ljung. AIK tar sig ner och så en benparad från Karlsson som har fått jobba i målet. Mot Hanna Gustafsson. Det är läge på vänstersidan. Mm. Hon kan vända spelet ut. Så kom Elsa Grönqvist bollar på vänsterkanten med AIK. Bryter istället genom Vilma Ljung.
som är där och får grepp om Ljungs inspel. Vilma Ljung är den som lyser mest så här i inledningen på matchen. Ja. Samt att följa henne. Här är hon igen. Kommer Ljung. Lägger hon fram den här djupet, men den fastnar inte riktigt på foten på Tedenström. Nej, men tanken var ju helt strålande. Ganska trött efter att ha jagat på stora ytor, men intentionen med den där djupledspassningen var ju alldeles rätt. Klara Bennarsten får fram inkastet för Bo. Nummer 14 i AIK alltså. Vilma Ljung, en profil i matchen så här långt när vi har spelat 15 minuter av Flicker 12-finalen i Gothia Cup, den helsvenska mellan AIK och Bo. Tedenström. Det är liksom lite mer aktivitet i AIK-laget om man ska sätta en rubrik på det. Och det har naturligtvis med att de kanske känner sig lite starkare. Tycker att man har bra kontroll på varje spelare med bollen och kan liksom föra och dirigera matchen. Det skapar ju självförtroende. Nilsson. Ett samspel med sin backkollega Ljung. Här drar upp anfallet för AIK. Tar skott! Ja, hade ett skott också i repertoaren. Ida Karlsson har stått emot så här långt med armar och ben. Körning. Bra inspelad körning! Åh, den där är vass om hon inte har fått fram en fot där. Klara Bennarsten och styrt ut i hörnan för Bo. Eller i hörnan för AIK då, men bra försvarsarbete av Bennarsten. Körning med hörnan för AIK. Lite hög att ta hand om för Danny Nilsson som kommit in med nummer 5. Danny Nilsson. Han fått jobba bra i målet där, Ida Karlsson, och gör en hel del räddningar. Verkligen. Ja, när man är lite tillbakatryckt och motståndarna skapar så är det ju väldigt viktigt att ha en bra målvakt som håller den liksom kvar i matchen och som på något sätt då skapar förutsättningar ändå för att laget ska kunna lyfta lite under resan. Och det kan de säkert, Bo. Det finns säkert någonting mer i det laget, men de har en tuff uppgift just nu. Frisparker alltid farliga på sjumanna. Trycker de in spelare framför mål. Ingen offside alltså. Det kan vara värt att repetera än en gång i sjumannaspelet. Styrs på Nilsson till hörna. Det heter sjumanna fortfarande. Ja, bra. Eller sju. Ja, okej. När det är tjejer. Sju. Jag har inget bra uttryck med mer än sjumanna där. Alla tjejer får ursäkta, men det är ett vedertaget begrepp. 11-manna och 7-manna. 9-manna finns det numera också, som man spelar på många ställen i landet. En mjukare övergång från 7-manna-spelet till 11-manna-spelet. Saving. Lindell till Nilsson. Fint spelat av Nilsson tillbaka till Lindell. Kommer känning ner efter högerkanten. Ja, härligt att se. Känning, men hon fick Passard emot sig som följde med. Hon kom inte loss ifrån henne. Hon börjar om ner hos Vilma Ljung. Nilsson. Nikita Nilsson med bra inspel. Skottläge där, och det är bra tryck i skottet på nivå. 1-0, vilket fint distansskott av nummer 6, Johanna Lindell, som öppnar målskyttet för AIK. Det var en riktig rökare, Henrik.
En stänkare från Lindell. I den 20:e minuten så tar AIK ledningen. Matilda Ljung, jag såg hon stod och liksom, när hon får bollen där så Matilda Ljung stod bakom och skriker sju! Och det var precis vad hon gjorde. Den kan inte Ida Karlsson ta. Och då har AIK fått hål på Bo. Johanna Lindell med det där fina distansskottet. Se till att AIK leder flickertolvfinalen. Ny spelare in på topp där också, nummer 8 Olivia. Olivia Barkman. Barkman, så hette hon. Kommit in för AIK då som forward. Anna Lundqvist. Ja, de gör det bra, Bo, på stora delar av plan, men känns lite tunna liksom i den här viktiga avslutsdelen. Oj då. Kollision och tappar bollen, men det är frispark blåst. Soitiv, AIK-målvakten, blev attackerad. Oh, nej, men det var det som vi snabbt noterade, att AIK-tjejerna är genomgående huvudet högre och har lite mer att stoppa in i närkamperna i muskler och kilon. Sant. Och framförallt det där blocket där bakom. Planens kanske två bästa spelare. Dels Ljung där med bollen, men också kaptenen Nilsson. Så att de har ett väldigt starkt block där som Bo ska på något sätt passera. Och det är inte någon helt enkelt enkel uppgift. Ska vi se en sjumannafinal till. Det är pojkar 12, det är Gjakova från Kosovo som ska ta sig an HBK, Halmstad bollklubb, i den avslutande sjumannafinalen. Sen går vi över till elvamannaspelet med tre elvamannafinaler under fredagen. Här kommer AIK jobba upp till ett bra läge i Sköning, och Sköning får skottläget. Det är en bra räddning av Karlsson som står i vägen på Sköning skott, men inte över än. Lindell, ja, ett nytt skott och får upp armarna där, Ida Karlsson, bra målvaktsspel. Och så får hon tag i bollen. Bra målvaktsspel igen av Ida Karlsson som håller sitt bo under armarna. Hon är så läcker att titta på Matilda Ljung. Hon gör allting så enkelt och det blir så rätt. Och verkar ha en väldig repertoar som spelare. Och känner naturligtvis det självförtroendet också. Så att, hon har imponerat. Och hela AIK-laget håller på, tycker jag, att skaffa sig ett rejält övertag i den här matchen. Och imponera på sitt vis. Närmar oss pausvilan. Vi har ju två av våra gäster. Vi har ett antal gäster som besöker Frida i vår studio. Helsingborgsspelarna Kristoffer Andersson och Mattias Lindström finns ju på plats. Ni träffade dem innan avspark och ni ska få höra vad Mattias och Kristoffer tycker om den första halvleken under pausen. Kristoffer har inte fått se någon bicykleta sitta ännu. Han bjöd på ett riktigt konstmål här alldeles nyligen i Allsvenskan. Vi får se om man kan få se något liknande i Gotia Cup. Ljung. Det är också det där med att i sjumannaspelet ha en så lugn och stabil försvarsspelare att kunna bygga upp allting med. Det är så viktigt att ha den positionen, att inte bara stå i vägen utan hela speluppbyggnaden med en bollskicklig spelare eller flera bollskickliga spelare gör ju att du får ett bättre anfallsspel och ett bättre spel rakt igenom. Ja, men vi ser ju också på seniornivå, både på kvinnlig och manlig, hur det håller på att utvecklas bollskickliga innebackar. Det är ju liksom det är det fotbollen kräver idag. Att, tidigare gick ju att ha liksom några slaktartyper som stod där bak och rensade och nickade bort. Exakt, men fotbollen bygger ju nu på helt andra villkor egentligen, och det är kul att se de här unga tjejerna nu då i de där positionerna, så bollskickliga och så spelskickliga. Och dessutom då klarar av försvarsdelen, för det bygger du ju på naturligtvis. Kommer bo bra uppe till högerkanten, det är Bennarsten.
Körning i vägen. Bennarsten igen. I slutminuten av den första halvleken. Bennarsten. Straffsituation. Han blåser straff. Han blåser straff, domaren. Pekar på straffpunkten där, domare Botros. Och Bo får en jättemöjlighet till kvittering här i slutsekunden av den första halvleken. Där hon är helt förkrossad. Sofia Redenstrand, AIK-tjejen som sätter in tacklingen i ryggen. Och ansvaret går nu till Frida Wahlman i Bo att kvittera. Vilken möjlighet att få med sig ett kvitteringsmål in till pausvilan. Och Wahlman, nej! Den straffen är ju för lösslagen och hon hinner ner på den. Och Sojti, det blev ingen fart i den där straffen ifrån Wahlman. Nej, det blev ingen fart och det var en helt ny situation för henne att stå där med publiken. Så mycket publik och med allt det tryck som är. Så det var ingen vanlig situation för henne när hon skulle kliva fram och slå den där bollen. Och den blev ju alldeles för taffligt. Tungt för Frida Wahlman när hon kramas om av sina lagkompisar. Det finns tid att reparera den där straffmissen. Det är AIK som leder den här finalen. AIK har ju varit det genomgående bästa laget. Och ska vi ta och kika på lite höjdpunkter då? Jag misstänker att vi har målet förstås. Det har inte riktigt klart med dem. Ja, nu rullar de in ifrån vår eminenta produktionsavdelning här. Här är AIK då som bygger upp till Johanna Lindells tunga skott. Ja, det var en riktig pärla vara. Alltså, riktigt träff fick hon. Och fin passning i sidled. Titta hur hon lägger bollen till rätta. Nej, härligt mål. Så rycker dit den här och AIK tar ledningen efter 6 minuters spel genom Lindells fina skott. Och så straffen då, där tacklingen kommer från Redenstrand i ryggen på Bennarsten. Men den är lite för löstagen, det är en bra räddning också på Sojti i målet där. Det är AIK som leder den här finalen. Frida tar hand om pausvilan. Tusen tack för det, Henke. Ja, ledningen alltså för AIK och ett mål för Bo där vid straffen hade naturligtvis betytt enormt mycket precis innan paus. Ja, de hade behövt det. Det är AIK som är det bättre laget. Jag är väldigt imponerad av deras spel. Bo är duktig också, sticker upp ibland, men AIK är stabilare och leder helt rättvist. Mm. Mentalt att gå till pausvilan efter att ha missat en straff på det där viset, vad tror du att coacherna måste säga nu för att få upp självförtroendet för tjejerna? Jag tror ändå han är nöjd med deras Bo, om vi pratar Bo, eftersom de är straffen. Deras halvlek, de jobbar stenhårt för varandra. För AIK, som Kristoffer sa, AIK är det bättre laget, de är fysiskt starkare och de är, spelar bättre. Men Bo och FF jobbar kopiöst för varandra. Så jag tror att han får väl säga att vi fortsätter så kommer det komma chanser. Och det gör det säkert. Mm. Spelare som har imponerat på dig om vi stannar vid Bo? Målvakten, Ida Karlsson, nummer 7. Ett bra nummer för målvakt kan man tycka. Klassiskt. Ja, nej, men hon, ja, att ta sitt eget nummer. Men hon, som vi skulle säga, en modern målvakt. Hon jobbar som en extra back långt utanför straff, eller utöver straffhållslinjen med fötterna och sätter upp och jobbar fram och tillbaka. En modern målvakt, jätteduktig. Ja. I AIK då, spelare som har imponerat? Ja, det är som kommentatorn har varit inne på här också. Hon Vilma Ljung heter hon, va? Mm. Mittbacken, väldigt duktig. Bra spelförståelse, bra med bollen. Bra blick, hon vandrar upp som mittback med bollen och hittar väldigt bra passningsalternativ hela tiden. Och just den här triangeln med de bägge två backarna, eller mittbackarna så kallade, och den här centrala nummer 6 gör det väldigt bra ihop. De har en triangel där som de, och jag vill verkligen rosa målskytten här nummer 6 också, för hon, det är inte bara målet utan hon ligger och balanserar laget och är väldigt, väldigt klok för att vara 12 år gammal. Det är imponerande att se. Mm. Du var inne på också lite under matchen att de faktiskt spelar på ett annorlunda sätt nu än när ni spelade och var yngre. Ja, när jag var liten så var det ju, då spelade man, när man spelade 7-man, så var det 3 backar, 3 forwards då, och sen en målvakt. Nu spelar de ju med 2 backar, 3 mittfältare och 1 forward. Och det är ett spelsystem, om man ska kalla det nu i 12-årsåldern, som jag tror främjar utvecklingen väldigt mycket hos ungdomar. Det är som vi ser att backarna får ta väldigt stora beslut bakifrån, bygga upp spelet. Man har bredd på kanterna, de kan bli duktiga en mot en. En forward som kommer lära sig den här centrala targetpositionen och en spelpunkt offensivt som jag tror man lär sig jättemycket av i ungdomsåren om man spelar på det här sättet hela tiden. Och det är taktiskt skickliga lag. AIK spelar vi också väldigt, väldigt taktiskt bra. Jag blev förvånad, för ofta är det ju att man lär dem i den här åldern att ta en markering. Men jag ser markeringsinslag hos bägge lagen, som en AIK. Där ser man att de även täcker upp, som den här nummer 6. Det är inte att hon springer och markerar en spel. Hon ligger och täcker ytor i mitten, och mittbackarna är väldigt kloka också på positionerna de har. Och
Jag tror deras tränare har lärt dem en hel del taktik faktiskt, det är jag övertygad om. Och förutom att man alltid blir sugen på att spela själv så har du pratat om att Gothia faktiskt var bland det absolut bästa du visste när du var liten. Så var det. När jag var 12-13 år som tjejerna här så längtade jag efter Gothia hela året. Och jag spelade HIF redan då och men det var lika roligt varje gång. Vi hade Mats Magnusson som tränare, kom ihåg ett år. Direkt efter han blivit bästa målskytt i Europa med Benfica, bott på Femstjärna hotell och flyget privatjet och allting, så kom han och bodde med oss på en luftmadrass i en gympasal. Det var fantastiskt. Funkar det bra eller? Funkar jättebra. Ja. Vi vann, vi kom trea så det var bra. Ja. Men just det här med luftmadrasserna, hela den grejen är ju halva tjusningen också. Ja, det är det. Och pumpa upp sig luftmadrass 10 gånger på en vecka. Ja. Nej, men det är så, man blir vänner för livet med dem man var med då. Det är vi fortfarande vänner. Ja. Jättekul. Men du, om du får ranka då, Gothia guld eller allsvensk guld? Jag har inte vunnit Gothia guld så jag får säga allsvensk guld. Ja. Ja, det är för sent. Det är ju bara så. Nej, det är aldrig för sent. Nej, det kanske. Jag är som tränare. Ja, varför inte? Varför inte? Ja, men bara en sån sak är att få träna ett Gothia-lag. Om man då har haft den upplevelsen som du har haft så borde det ju verkligen vara en tjusning i det också att få leda ett lag genom en Gothia-turnering. Mm, absolut. Det hoppas jag att man får göra i framtiden. Mm. Det börjar bli dags för andra halvlek mellan BFF och AIK. Så vi säger varsågod till kommentatorerna. Ja, luftmadrass, det är ju klassiskt. Det har man sovit på ett antal gånger som ungdomsledare och som spelare också. Nu för tiden finns det till och med såna här bekväma luftmadrasser. Jag investerade faktiskt lite extra med mitt BP-lag där i bättre luftmadrasser. Jag kommer ihåg den första turneringen så kunde jag inte sova en blund för då hade jag köpt någon sån här som man ska bada med. Det var inte skönt. Jag har alltid legat på femstjärnet, Henrik. Femstjärnig luftmadrass, ja precis. Jo, det är rätt positivt. AIK kommer avsparken till den andra halvleken, leder 1-0. Bo brände en straff precis i slutet av den första halvleken. Får se om Bo-tjejerna kan tända till och skaka av sig den där straffmissen då. Ja, du var inne på det lite på pojkfinalen där, att i de här rollerna, titta här. Och jag rinner den igenom, Ida Karlsson är där, men tappade bollen och så får hon hjälp av sina försvarare. Det är Fredrik Åkerlund som täcker upp. Att mentaliteten kan förändras ganska snabbt och ett mål fram och tillbaka, och de, som sagt, den där straffsituationen, den var ju, kom ju som en klar blick från himlen egentligen, för att de hade egentligen inte förtjänat en Bo på det sättet, för det har ju varit AIK nästan för hela slanten, men visst kan det förändras väldigt, väldigt snabbt, så att det gäller nog för AIK att jaga det där andra målet om de vill vara säkra sin finalvinst. Mina Bosoiti som spelade en nyckelroll för AIK, hon räddade den där bostraffen. Där är fin vändning upp med bollen från Tedenström i AIK. Tjänning. Ja, men fotboll är ju oerhört mycket psykologi. Och det här att få en liten framgång så lyfter man själv och motståndaren kanske tappar lite i koncentration och självförtroende och allt det där. Och det kan ju naturligtvis förändra saker och ting. Så att visst, Bo får inte ge upp på något sätt, men de har en tuff uppgift. Bra passning till Lindell, målskytten som... Åh, hon får nästan ett fritt läge, men hon störs lite av Saving där i skottet. Johanna Lindell som gjort matchens mål i finalen. Gustafsson. Lindell. Till Vilma Ljung. Soling. Och så inte tar hand om den där bollen. Hon sätter ut den här bollen så elegant med bara en liten halvvolley bredsida, så når hon liksom centrala toppen med det där uppspelet. Elegant faktiskt. Och vilken skön inspirationskälla måste vara för de här tjejerna och se vårt duktiga damlandslag just nu i EM också. Att dit är någonstans att sikta i framtiden. Och utvecklingen har ju gått framåt väldigt mycket i tjejfotbollen och det har blivit betydligt bättre resurser också att satsa för de tjejer som vill nå långt och bli duktiga. Ja, men den effekten är ju enorm på att ha det här EM:et och att laget går bra. Det är klart att det blir en oerhörd inspirationskälla.
Gustafsson. De är svårpasserade där, de är så samspelta och de är så stabila defensivt. Lindell och Ljung och Nilsson är i den här triangeln för AIK defensivt. Lindell. Fin passning till Ljung. Kan dra upp anfallet och sätter hon den på foten, mycket bra in. Det är bra försvarsspel också, det är inte riktigt över än. Får Karlsson tag i bollen? Ja, det får hon. Där hon hade läget till Hedenström där. Inte riktigt fick till avslutet. Nej, men vilken fin djupledare som du noterade från Ljung som satt den precis på foten och kunde kanske avsluta till och med på ett tillslag där. Kommer Nikita Nilsson, kaptenen. Trycker på med ett bra skott och det är en fin räddning. Jätteräddning av målvakten Ida Karlsson. Som fortsätter att storspela i bomålet. Titta på den. Hon ligger ner fint, en bra enhandsräddning där från Karlsson. Lindell. Savingen där och blockar skottet. Lindell igen. Redanstrand. Jobbar sig igenom där. Fick inte riktigt med sig bollen Redanstrand och får bryta in från vänsterkanten. Sofia Redanstrand. Nej, men en liten fin kantspelare som en låg tyngdpunkt och lite lurig med bollen. Lund. Redanstrand som är AIKs bästa målskytt så här långt i Gothia Cup-spelet. Lindell som har gjort finalmålet, hon har flest assist på kontot. Körning. Lindell. Oj, vad bra. Läget för Redenstrand som kan ta sig fram från vänster. Redenstrand som bryter in i ett friläge och lägger det i mål! 2-0 AIK. Där visar hon att hon är målskytten för laget i turneringen, men så fint frispelad hon blev. Ja, hon visar verkligen skärpan när läget kom, men den som låg bakom det här målet är ju naturligtvis det som Johanna Lindell som studion verkligen lyfte och som har varit central i matchen och hennes fina djupledspassning där var den gav AIK det viktiga 2-0-målet tycker jag som ska skapa ytterligare självförtroende för dem. Men vilken passning och vilket fint mål vi fick se. Drog dit den där säkert med vänsterfoten. Sofia Redenstrand och AIK nu i 2-0-ledning. 6 minuter in i andra halvlek. Fint spel av Lindell centralt där som förutom då sitt positionsspel försvarsmässigt också visar vad som är viktigt för en mittfältare. Det är också att kunna leverera passningar i djupled till sina medspelare längre fram på plan. Och hon slog den där passningen i exakt rätt, nästan tusendels sekund. Och det är också en talang att kunna lägga de där bollarna precis rätt. Körning. Nu är det mycket att jobba med för Bo. Ja, det är det. Och det finns talang i det här bolaget självklart, men jag saknar ändå den där spelaren med den där liksom spetskompetensen, för det finns några stycken i AIK-laget och det är också anledning till att de har en klar ledning i den här matchen. De är lite vassare helt enkelt. Åkerlund under press från Lindell. Det är ju Bos målvakt som har verkligen profilerat sig i matchen så här långt och faktiskt räddat sitt lag vid några tillfällen. Ida Karlsson, man har inte kunnat stå emot på de där två distinkta skotten. Två riktigt kraftfulla avslut från Lindell och från Redanstrand. Körning. Lindell. Ja, bra. Redanstrand finns framför mål. Hade hon koll på den, Klara Bennarsten. Hon fick den på rätt sida av målet i alla fall. Det var det viktiga sätt med Bennarsten och Bos ögon. Redanstrand tar hörnan för AIK.
Frågan om de vågar trycka upp mer då, Marcus Sovning och Axel Ånermark, bokcoacherna. Har ju redan i grunden en offensiv uppställning, men kan inte släppa för mycket defensivt heller eftersom AIK är så pass vassa framåt. Lina Strand. Från Sandström. Ja, man får ju acceptera ibland att kunnandet är också en begränsning. Det är inte bara att flytta fram folk, utan det är också relaterat till vad man kan. Och det är ju så att AIK-laget är just nu är lite duktigare på egentligen alla spelets ingredienser. Nilsson på skott! Nikita Nilsson, kaptenen. Klack på läktaren. Det kan Bokkärnen behöva definitivt lite stöd i det här läget när de ligger under med 2-0 i finalen. Ja, bra. Taget är bra från Tedenström. Och Nilsson, den bollen. Det gör de precis på linjen, men får inte riktigt till inspelet. Bokkärnen som spelat tillsammans i 3 år och satsar allt under sommaren på Gotia Cup. Det här är deras stora sommarkupp som åker iväg på den enda. Lindell. Det skulle ju definitivt ge dem energi. Det finns fortfarande en hel del tid kvar att jobba på för Bo om de kan jobba sig fram till ett reduceringsmål. Lindell. Nilsson. På Heden, mitt i hjärtat av Göteborg, den första officiella matchen spelades i slutet av 1800-talet mellan två lag i Sverige. Det var Örgryte, som vi känner väl, som fortfarande existerar. Men jag undrar om motståndarna Lyckans soldater fortfarande finns. Det här är ju en gammal exercismark, så att exercisheden hette ju den här platsen förut. Så att kapten Karlsson kanske hade samlat sina soldater till den där matchen. Tänk att det fanns lyckliga soldater. Ja, det är ju otroligt. Titta, Lindell vinner bollen och sätter dit den! Bara trycker dit den. Man får inte tappa bollen mot en så bra spelare som Johanna Lindell. Då blir man straffad. 3-0 till AIK. Glada AIK-fans på plats. När hon gjort sitt andra mål i finalen. Nej, som sagt, där får man inte tappa bollen vilken nivå man än spelar fotboll på. Och framförallt då med en spelare med Lindells kraft som... ska vi säga nästan avgör den här matchen nu, för jag har svårt att se att Bokkärnen orkar och komma tillbaks. Det är distinkt och bra, och Lindell växer ju fram till mer och mer som planens bästa spelare. Finalens drottning? Ja, jag tycker det. Jag tycker fortfarande att den stora talangen i mina ögon ligger hos Vilma Ljung, men hon har inte fått liksom briljera så mycket här i andra, utan det är ju verkligen... Johanna Lindell som från sin centrala mittfältsposition har gjort det mesta rätt. Och med 2 mål i en final så... Och en assist. Och en assist så blir det svårt naturligtvis att... och gå emot det valet. För det är klart att mycket talar för att det där blir matchens spelare. Nej, men där ser man ju också en stor del av skillnaden på lagen. Att spetskompetensen där med Ljung och Lindell som har bollen här. Det lyfter ju AIK något enormt. Jag tycker framförallt roligt oavsett resultat och känslor och allt det där, så är det väldigt kul att se de här unga tjejerna hur de från år till år bara förbättrar sin teknik och naturligtvis sitt taktiska kunnande också.
och spelförståelse. Det blir bättre och bättre för varje år om man jämför det vi har sett tidigare i olika åldersgrupper. Lindell. De här tjejerna är 12 år och Nilsson. Och ser ut på det här sättet. Ja. En stor sak som har hänt också är att de här fotbollsskolorna som har dragit igång med vanliga skolor då med fotbollsutbildning på schemat, det lockar lika mycket tjejer som killar idag, och där får ju tjejerna bra träning i skolmiljö av duktiga instruktörer. AIK är ju en av de klubbarna som är absolut skickligast att väva ihop skolverksamheten med sin ungdomsakademi, där ju de här tjejerna tillhör den. Så att det bygger ju också upp med bra instruktörer för att de ska utvecklas och lära sig på ett bra sätt. Jag tror att du pekar på en viktig sak där på instruktörssidan. Det är ju viktigt att unga tjejer som verkligen vill spela fotboll får rätt utbildning. Ambitionen är ju lika hög naturligtvis hos tjejer som hos killar. Men det är ju också en fråga om att verkligen få instruktörer, tränare, ledare som verkligen kan utbilda på det som är viktigt i fotbollssammanhang. Jag ser det så väl i den klubben där jag är engagerad i, Brommapojkarna, som är en stor klubb. Att tjejerna där är väldigt duktiga och väldigt ambitiösa och tar stora steg framåt. Här är Lindell. Drivlar sig fram. Ska göra ett hattrick i finalen. Nej, det är en fin fotparad av Ida Karlsson. Ja, men vad bra hon gör det. Körning. Nilsson. Som snurrar, letar ett läge. Hon är sugen på att sätta dit en Karlsson med en fotparad igen. Släpper retur rakt ut. Kan hon få tag i den returen? Hon är där med armarna. Och lyckas hon reda ut det där till slut. Hon får jobba. Hon får jobba hårt i målet, Ida Karlsson. Redanstrand. Har hon tur. Tillbaka Maria Saving. Savingen tror att de tecknar för byte upp mot pappa Marcus som möter coacherna för Bo. Barkman. Alltså, står i vägen för Barkmans vinkelskott. En sjumannafinal har vi kvar att visa det efter att tjejerna har spelat färdigt här, och det är pojkar 12 näst. Yngsta åldersklassen för grabbarna. Då ska ni få se ett gäng från Kosovo som heter Giakova, som kommer att ställas mot Halmstad bollklubb. Körning. Lindell. Det finns ledarstam nere i djupet, Lindell. Dribblar bort Saving som följde den väl. Körning. Ja, man kan ju se på de tjejerna, Saving där i Bo och Lindell i AIK, hur olika utvecklare de är, och det förhållandet kan ju vara helt annorlunda om 2-3 år framåt. Så det är klart att det gäller att orka hålla på de här åren, för som sagt, stora förändringar sker ju på alla plan. Bra passning, stepp och ribban från Redenstrand. Lindell där och hugger på returen. Körning. Rätt och det trycker igen Bo. AIK jagar ett fjärde mål. Bra passning. Frida Wahlman. Kör fast på Vilma Jön. Bryter sig ner från högerkanten. Passningen är bra snett inåt. Där kommer Redenstrand och smack med vänster, men en liten bit över. Fint AIK-anfall. Perfekt spelat snett bakåt ner från kortlinjen. Ja, ett flygande anfall och riktigt skickligt att få den där lite snett inåt bakåt mot bortre stolpen. Och det ska hon nästan göra mål. Den gode Redenstrand, men tryckte på lite för mycket och kroppen lite för långt bakåt lutad. Lindell. Redenstrand.
Hedström tillbaka till Redenstam. Det är bra spelat. Redenstam får en ny chans från vänsterkanten och den sitter. Då är hon tvåmålsskytt också. Sofia Redenstam i den här finalen. En vass vänsterfot. Ja, hon har en tung vänsterfot. En riktigt tung. En mysig typ alltså. En riktigt skön kanttyp. Med den här låga, fina tyngdpunkten som jag har nämnt. Och sen har hon precision i den här vänstern. Hon missade rätt tillbaka spelet tidigare, men den här gången missar hon inte. Hon trycker in 4-0 för AIK. Ja, som har börjat bli nästan överlägsna i den här finalen. Det är liksom bara egentligen ett lag nu som spelar och Bo får göra allt vad de kan för att försöka att försvara sig och låta tiden gå. Kanske kan försöka få med sig ett mål i alla fall. Det är alltid någonting att glädjas åt i matcher där man inte riktigt hänger med. Att få ett finalmål med sig. Hade ju chansen kvittera i slutet av den första halvleken Bo-tjejerna, men missade någon straff. Lite mer än 5 minuter kvar att spela. Det inkastet var felaktigt. Det är sköna mål. Det är bra tryck i skotten från AIK-tjejerna. Det är riktiga tunga mörsare, som vi brukar säga. Ja, absolut. Och Ida Karlsson har räddat många bollar, men har egentligen varit chanslösa på just för att det har varit väldigt fina avslut. Så ingen... Nilsson. Ingen skugga över hennes insats på något sätt, trots att hon har fått hämtat ut bollen 4 gånger. Utan hon har varit riktigt... kanske Bos bästa spelare. Nilsson. Till Redenstrand. Oj, så fint. Dribblar sig fram fint och så spelar hon in den där bra. Och så skarvar hon den precis utanför. Ida Tedenström. Men Redenstrand visar klassen här i andra halvlek från sin vänsterkant. Ja, spännande teknik och spännande initiativ. Och sen dessutom då har den där tunga vänstern för att kunna avsluta själv. Körning. Redenstrand. Smack. Där kommer hattricket från AIKs bästa målskytt i Gothia Cup den här sommaren. Så ser hon till att trycka dit ett hattrick i finalen. Sofia Redenstrand. 3 mål i andra halvlek. Inte ett äkta hattrick, för Lindell har legat med ett mål emellan det första och det andra. Men vi fick en hattrickskytt i killfinalen, Dobiaga. Och nu har vi en i tjejfinalen också. 5 mål. Det som också är imponerande tycker jag i AIK-laget, det är ju alla spelares så att säga, generösa jobb också i defensiven. Det är liksom ingen som ligger och fuskar eller överlåter åt någon annan, utan alla spelare tar sitt jobb och jobbar väldigt kollektivt på det sättet. Och sen är de väldigt väl utbildade tycker jag när de får tag i bollen och vet ungefär vad de ska göra. Det är nästan till Lindell. Tjejerna har jobbigt att stå emot under slutminuten här. Nilsson dribblar sig fram. Sticker fram den där bollen i mål igen. Det är 6-0. Den här gången ifrån Ida Tedenström. Det bara rullar in nu för AIK här i slutet av matchen. Nej, men det är klart att det är en final där målen börjar rulla, så det är klart att motivation och kraft. Man ska veta att de här tjejerna har varit igång nu nästan en vecka här nere och spelat många matcher. Och det är klart att det sliter. Och när målen då rullar in så är det ganska naturligt att motivationen sjunker lite. Och man känner dessutom att man har nästan en omöjlig uppgift att vända på det här. Tidigare i den första finalen att det är ju inte så ofta som det drar iväg och blir så där våldsamt överlägset, men det här har varit i andra halvlek har det varit spel mot ett mål i den här tjejfinalen. AIK har varit fullständigt överlägsna. Nilsson.
Ja, de har varit överlägsna i den här matchen och de har imponerat på mig på det sättet som de har fört den här matchen. På det sättet som tjejerna kontrollerar bollen. På det sättet de spelar men är det så tätt utanför sin anfallsfotboll. Så att det är ett... Det är ganska skönt att konstatera att det är ett nytt sätt att se på fotboll i Sverige sedan ett antal år tillbaka. Och det har nu också utvecklats väldigt väl på flicksidan. För att det är ett kunnande på en sån här 12-årslag som man måste faktiskt imponeras av. Robert Arreman står där stolt, AIK-tränaren. Ja, det ska han vara. Släpper in flera av sina tjejer i den här finalen och nu... Dessutom Olivia Barkman in då med nummer 8. Arman som har ett härligt fotbollslag att jobba med. Ja, halv minuten kvar. AIK-fansen applåderar sina tjejer. De har varit fullständigt dominanta. På väg mot en förkrossande seger. Leder med 6-0 i Flick i 12-finalen. Linde. Första svenska Gothia Cup-titeln på väg in. Det kunde inte bli något annat eftersom det är en Stockholmsfinal, en helsvensk final. Supernova från Lettland vann ju pojkar 11-titeln och där sträcker domare Boutros händer i luften och trots att de har dominerat matchen så går det inte att ta miste på glädjen. Nu är de Gothia Cup-mästarinnor. AIKs 12-årstjejer efter en väldigt fin finalinsats. Ja, väldigt imponerande tycker jag på alla sätt och vis. Och i ett väldigt fint lag, välkomponerat och där det fanns många, många intressanta talanger så stack ju Ljung tycker jag ut i första halvlek och Johanna Lindell. Och sen måste vi ju naturligtvis säga att Sofia Redenstrand också med sina tre mål var en som stack ut lite extra. Ja, mycket trevligt att titta på. Och ska vi titta på alla målen då? För det är många fina mål i den här finalen att blicka tillbaka på. Den första, det var en riktig pärla ifrån Johanna Lindell i den 6:e minuten. Smack! Tungt mittfältsskott och... Välförtjänt i det läget för AIK. Sen får Bo chansen här i slutsekunden första halvlek. Straff. Men den är lite tamt slagen av Frida Wahlman. Det är en bra räddning. Hon går åt rätt håll på sojt i AIK-målet. Där fick Bo chansen till kontakt. Men sen drog AIK igång i andra halvlek. Det var framförallt Sofia Redenstrand med sin vassa vänsterfot. 2-0. 6 minuter in i andra halvlek. Redenstrand och Lindell skulle hålla sig framme. Lindell vinner den där bollen och visar att hon vet var man ska placera dit den här fram till 3-0. Och så... Redenstrand då som hade bränt ett läge precis innan, men den där bränner hon inte för den smäller hon dit rejält. Det var hennes andra och det skulle komma ett hattrick också ifrån nummer 16 i AIK. Tredje målet fram till 4-0. Väldigt vackert gjort det där mottaget och snabbt skott. Ja, så kom nu ytterligare ett mål. Det är 6-0 och Anders Bjur står med Johanna Lindell. Ja, det gör jag. Här nere är jag med en av matchens förgrundsfigurer, Johanna Lindell. Till att börja med, stort grattis! Tack så mycket! Vi pratade lite här under tiden vi såg målen. Det var roligt att spela, sa du, över den här finalen. Och det förstår man ju när ni vinner så pass stort som ni gjorde. Vad var det som var allra roligast? Hela kuppen var jätterolig och laget var jätteglada hela kuppen. Och jag tycker alla kämpade jättehårt hela tiden. Om du ser till själva matchen då, vad var det som avgjorde, tyckte du? Jag vet inte, vi kanske ville vinna mer än vad Bo ville, så ja, jag vet inte riktigt. Om du kopplar bort själva fotbollen då och ser till själva upplevelsen Gothia, vad är det du vill lyfta fram då som är roligast? Arrangörerna och av hela kuppen, jag tycker det är jättebra gjort. Och att det är en så stor kupp och de flesta lagen man möter är väldigt glada och positiva och allt. Så det tycker jag är kul. Sugen på att komma hit igen? Ja, verkligen. Stort grattis. Tack så mycket. Säger Johanna Lindell alltså som ska få gå och ta emot sin guldmedalj här nu alldeles strax. Tillbaka till Henke och Bosse då. Ja, det lät ju som en ganska van seger i intervjuerska, eller vad säger hon som blev intervjuad där, Johanna Lindell. Blivande stjärna. Ja, blivande stjärna kanske. Det gäller att hantera den där situationen också. Det gjorde hon väl, lika bra som hon spelade fotboll. Den drivande mittfältsmotorn i AIK. Nu har vi Bo-tjejen uppe på podiet som får ta emot silvermedaljer och kapten.
Felicia Savin får ta emot den mindre pokalen också. Det är väl kämpat av det här gänget ifrån Saltsjöbo i Nacka. Oh ja. Som tagit sig till finalen och mötte en motståndare som var starkare i stort sett i alla positioner. Ja, men så är det. Det är idrottens villkor. Ibland så är det så. Vi var inne lite på i förra finalen. Om de här tjejerna nu är sugna på framtiden så går de hem och tränar ännu mer. Och i de här åldrarna så händer det saker och ting. Kan komma tillbaka här om ett eller två år och vara vinnarna. Segrarna, de får ju som traditionen bär sig i Gotia också ge sig ut på stadens gator i en öppen buss och åka ärevarv. Så att det ska de här AIK-tjejerna få göra när de har tagit emot medaljer och pokalen. Alla mästare och mästarinnor får åka genom Göteborgs gator i den här öppna bussen och visa pokalen och vinka till alla ute på stan. Ja, vilken grej. Ja, det är inte illa. Parad genom staden. Och nu är det parad upp på podiet för AIK-tjejerna. Det är Sofia Redenstrand, det är Tindra Sköning, Tilde Sandström, Ida Tedenström, Olivia Barkman, Nikita Nilsson, kaptenen. Danine Nilsson, Mina Bosoiti, målvakten, Tiffany Areman Mosa, Johanna Lindell och Vilma Ljung. Som nu får sina guldmedaljer. Sommarens stora kupp för AIK, den slutade precis som Robert Areman och Protus Nilsson ledarna hoppades. Ja, men det här blir liksom livets kanske ljuvaste minne. Att få stått på den här prispallen och tagit emot det här. Och sen det du var inne på, få det här värvet på stan i bussen. Kan man och så ha det den där pokalen här, den får nog åka med in i duschen och i bassängen och allting. Och AIK är då mästarinnor i flickor 12-klassen. Lika stor glädje som i en Champions League-final. Ja, det är det. Samma känslor. Det får vi inte glömma. Välvärdiga mästarinnor. Ett jätteduktigt fotbollslag. Vi får se om vi får se några av de här tjejerna om en 8-9 år kanske i stora sammanhang i landslagströjan. Det är ett par av dem som har riktigt goda egenskaper. Det kommer att hända mycket i fotbollslivet. Men vi skickar förstås ett stort grattis till AIK-tjejerna och så skickar vi ordet vidare då till Frida tillsammans med Kristoffer och Mattias som får ge sina intryck av den här finalen. Tusen tack för det. Ja, vilket avslut för AIK-tjejerna och som också poängterade själva det här som du var inne på Mattias, att det är så mycket kring den här turneringen som är så mycket glädje. Ja, det är fantastiskt. Man ser hur glada de är och jag tror även tjejerna i Bo. Kanske inte idag, kanske inte imorgon, men sen kommer ni också vara glada och nöjda när jag tittar tillbaka. Och som du har varit inne på tidigare, sen är det ju disco och grejer också. Då glömmer man bort de där stora förlusterna, eller hur?